Hej och välkomna till Floating Code. Den här kanalen är för er som vill lära er mer om programmering, digitalt skapande och smidiga vardagstips för att navigera i den digitala världen. Det spelar ingen roll om du är barn, senior eller någonstans däremellan. Här finns något för alla. Vi på Floating Code vill göra teknik och programmering tillgänglig för alla. Vi tror verkligen på att alla oavsett ålder kan skapa och utforska och känna sig säkra i den digitala världen. Här på kanalen släpper vi nya avsnitt varje söndag, så missa inte det. Och det slutar inte där. Jag är också ny på entreprenörskap och tänkte ta med er på min resa. Varje vecka kommer jag dela vloggar om mina framsteg, utmaningar och lärdomar. Så om du är nyfiken på hur det är att starta eget så kommer det bli en del spännande innehåll om det också. Och förresten, vi har massor av innehåll på våra andra sociala medier. Så missa inte att följa oss där för ännu fler tips och inspiration. Tack för att ni kollar på den här videon och vi ses i nästa. Hej då!